Här är ett flight case som är för två höjdenheter, som är gjort riktigt rejält med sån stålbeslag, aluminiumlister och plywood, PVC-yta. Det är fjädrande bärantag på båda sidor, butterfly-lås, riktiga hörnbeslag. Så det är hög kvalitet, verkligen hög kvalitet. Och det är lätt, det väger nästan ingenting. Och det är fötter på undersidan. Fyra stycken gummifötter. Väldigt bra flight case. Två höjdenheter. Och vi har naturligtvis massor med andra modeller av flight case också. Om du behöver en annan storlek. Och det här flight caset hette nu igen 171.730. 171.730. Finns på www.billebro.se. Yes.